Till så här, tack. Varsågod. Tack, tack. Tack. Vill du veta en sak? Ja. För 5 år sedan var jag kung. Jag var allt för 5 år sedan. Men tack vare den där barberaren så har alltid blivit gott med mig. Vet du varför jag har på mig den här mössan? Jo, men klart jag vet om det. Kung Midas, hela riket vet du. Inte kung. Det är bara Midas. Det är... Sorry. Jag kanske borde dra med hem. Du är ju stamkund där, så du betalar väl någon annan gång. Tack så mycket. Kan jag få något sånt där först? Är du säker på att du kan gå hem då? Ja. Tack. Det bor i det stora slottet. Vem är du? Jag är Tobbe Trollkarl. Jag kan hjälpa dig. Men vad då? Jag vet att du har åsnör om precis som alla andra. Va? Och jag vet hur du kan fixa till det. Du vet? Tobbe, snälla. Jag måste få bort mina åsnör om. Vi ska! Till anti-åsnekristallen vid åsen! Och vi ska... Men åsen ligger ju så långt borta. Det är därför jag ska hjälpa dig på din journey. Det här är ett prank. Nej! Jag tror inte på det. Hej då. Aha! Så det är så du vill köra. Jag är alltid redo. Är jag med? Ja! Nu kommer du med mig! Nej! Bort från mig! Din galna gris! Gandalf! Jag är inte Gandalf. Nähä. Jag är faktiskt Tobbe Trollkarl! Vad gör du? Wow! Det funkar! Wow. You have me convinced, Mr. Tob Trollkarl. I will now follow you to the Antiosen Crystallin. Så, vad var det vi skulle gå nu igen, vice Tobbe? Jo, jag är Tobbe Trollkarl, jag kallar allting. Så, vi ska faktiskt till Antiosen-kristallen vid åsen. Vid åsen? Är inte åsen jättesvår? Jo, det är därför jag är här. Jag ska hjälpa dig med min magi. Titta här. Det är en geta. Wow. Det här är helt legendariskt. Jag vet. Vem är du? Jag är... Vad har du varit alla de här 5 åren? Sommarstuga.
din sommarstuga. Men nu, det är en fin dag. Det här kommer bli den bästa dagen i mitt liv. Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. Yeah! Så, vice Tobbe. Ja. Är du säker på att det här är en väldigt säker väg? Jag har ju faktiskt varit väldigt rädd för att saker att hända ända sedan. Hände sen för 5 år sedan. Men vad hände? Barberan. Sa trallan att jag hade varit snäll. Barberan? Det slutade att jag begick mord på honom, men ingen vet. Jag gömde det så. Det vet du. Nu råkade jag säga det. Jag hade ihjäl någon. Ja, men det är ju mot lagen. Men jag har försökt lägga allt det där bakom mig. Som Jesse Pinkman från Breaking Bad. Nej, han är min då. Min här. Vad är det där? Jag hör det. Kom ut, vart fan än du är. Jag kommer få ditt liv att bli misär. Är det ingen jag hör? Och vilka är ni? Jag som är Polyphemus. Ingen gjorde mig blind. Ingen stack mig i ögat med ett spjut. Polyphemus, hur kan du ens bli blind av ingen? Det måste ju vara någon som har gjort något. Som sagt, det var ju ingen. Men vad menar du med det? Han är dum i huvudet. Jag fick precis en glödlampa över skallen. Va? Det måste vara någon som lurat Polyphemus. Stackars Polyphemus. Ja, i alla fall, vi måste gå förbi här. Jag har viktigare saker att ta hand till. Jaha. Ja. Varsågoda. Tack så mycket. Tack så mycket. Vad snäll han var. Alltså, han beträffade en sån kväll på internet att han skulle göra det. Nu har vi en. Kom igen. Jag kan inte. Jag slår mina magikrafter och så sparar de för senare. Till lugnt. Jag pullar ut. Jag är för detta kung. Jag kan sånt här. Nu ska jag göra en dubbelblind. Okej, okej. Är vi där någon gång? Va? Vi har gått till typ... Snart är vi där. 6 år. Va? Nej, det har bara gått. Det har tagit typ en kvart. En kvart. Men vi är snart där. Vi är snart där. Följ med mig. Okej. Vi kan komma till det. Är det här det? Titta! Det är... Vad heter du? Vad heter jag? Ja, vad heter du? Alla år i ensamhet har gjort sig jag glömt. Men jag tror det är någonting som ungefär... Plutus. Plutus. Kan jag snälla få kristallen? Vilken kristall? Han ljuger. Om du vill ha kristallen måste du lösa. Nej! Fyra gåtor. Fyra frågor. Enkelt för mig. Jag har ändå varit kung en gång i tiden. Och jag är också här. Gåta nummer 1. 30 vita hästar och 2 röda åsar står. Först det trampa, sen det stampa, sen det stilla stå. Vad är det? Vad kan det vara? Nej. Vita hästar. 2 röda åsar. Det måste vara tänder du pratar om. Nej! Min kära håller på att förloras. 1 av 4 avklarade. Hon var peng. Men du, Tobsonkar. Ja. Kan inte du använda magi för att han ska ge oss stenar? Så vi slapp svara på resten av frågorna. Ja, visst, jag kan försöka. Ja, kör på. Dags för fråga nummer 2. Finns det här rådet på att förlora? Nej! Här kommer den!
Nej! Tobbe! Jag stukar knät. Tobbe, kommer du leva? Nej, men du kommer göra det. Ta stenen och bli dig själv igen. Jag har riktiga öron. Berta! Hallå? Vad är det dyraste du har på menyn? Tjena! Hoppas ni gillat. Subscribe nu. Pina colada, pina colada, pina colada. 10 juni, pina colada.